tränare var nöjd i varje fall. Så mycket förstod jag. Ja, det borde han vara. Ja. Som du säger, han är två ronder här. Han fortsätter träffa näsan ganska ofta här. Ja. Ja, nu är det pass mycket besvärande av näsan här, Johan. Han har showat lite här också. Och faktor. Han ser mycket mer avslappnad ut där. Och du ser det här, han stångas och knuffas. Och det är svårt att få till en fin boxning mot en sån här typ av motståndare. En nacklås alltså. Ja. Och så just han håller kvar lite grann efteråt och sådär. Det... Break, då ska du ska boxarna ta varsitt steg tillbaka, så ska de köra igång med en gång. Och det tog ett steg framför istället. Ja. Han slår den där främre uppercutten, han slinker in emellanåt. Och tack, vi kan träffa han fint igen. Där dubblerar uppercutten. Han tar hem den här ronden också. Det har bara gått halva, men det känns som att det går hans väg här, Humberto. Ja, den här första halvan av den här ronden, det är ju hans. Ja. Det kan vara svårt lite grann hos poängdomarna också, att de sitter och när man tittar en match då och man vinner första delen, första halvan av ronden och sen så förlorar den andra halvan. Ja. Då är det lätt då att vi säger att ronden var jämn då, att den som vann sista delen av ronden får favören, för det är det man kommer ihåg färskast. Ja, de brukar säga det på poängdomar, att man kommer ihåg den här sista 30 sekunderna, alltså ofta de som gör en liten spurt på slutet och sätter fina träffar. Och de upplevs som starkare. Ja. Och det är nog också så också att publiken gör det också. Att vinner man sista minuten, då får man känslan av att de vann ronden. Även om den andra boxaren då hade resterande delen av ronden. Ja. Och det är därför ibland det kan bli lite konstigt med publik och domslut och de buar och så vidare. För att publiken är inte riktigt lika rutinerad och kanske tittar på boxningen, utan de lever sig in i matchen och jublar och hejar på sina fighters, medan då domarna helt koncentrerade på att döma matchen. Det var en bra höger. Och vad han har blödit här. Det är en kentvätt här för domarens skjorta. Så han släpper ju händerna, Humberto, men han är svår. Uff, där oj, där kom en till. Jag dubblar där. Och då är lite förvirrad. Det första slaget han gjorde där, det var ju okej då, men alltså, sen slog han alla tillbaka efter gången. Så att... Ja, alltså det är Joas slag var lite... Jag kan tänka mig Humberto, det är ju att man är inne i en serie liksom, man slår. Det var nog inte så allvarligt menat, men ja... Nej, där kan domaren gott vara lite mer aktiv och kliva in och när slagserierna haglar och så. Tycker han kunde ha gett dem en ordentlig tillsägelse. Det känns som att man lyfter bort det där. Oj, ja, det var bra. Ja, jag tycker att han ligger under de här tre ronderna. De har han förlorat. Ja, det tycker jag också. Så nu är det dags för Johan att vända på det här. Ja,
ser, det är Johan som pressar här och går framåt. Men det är hela tiden Humberto från utdelning. Han har tryck bakom varje slag. Så det spelar ingen roll om Johan slår. Johan slår två och Humberto slår en som går in. Och har mycket bättre hårdhet och träff. Ja, han träffar bättre tycker jag också. Länge som har mött huvudet. Det kan nog vara så att Humberto börjar tröttna lite grann. Ja. Ja, han laddar ju verkligen allt på de här slagen. Vad hände? Nu tar ringhörna. Jag skulle titta på lite. Jaha. Han torkar lite blod. Här ser man också när Humberto slår. Han kommer med den här loopande högen. Men sen kommer han tillbaks med en vänster uppercut som är minst lika hård. Där kom den, precis när jag ser den. Det är jobbigt. Håller bakom huvudet i nacken och sliter och drar. Och han krigar verkligen när han är där inne också. Det känns ju som att han har, nu har han ju fått lite vittring här på att det här går vägen. Ja, där blir han träffad, Humberto. Jag kan inte göra så mycket. Är han dum, Johan? Är Humberto är bättre där på insidan. Han får uträttat överhuvudtaget där inne. Nej, just det. Han kliver på sådär in på här och håller, för att Jo har inte vunnit de där infighting-situationerna, utan det är ju Humberto som går vinnande idag. Han slår i samma serie gång på gång, Johan. Inte för att Humberto har speciellt stor variation, men om man ska vända matchen så måste man ha lite mer fantasi. I den här ronden också. Ja, det har blivit jämnare. Ja, det har, precis, det har blivit jämnare. Men jag tycker att han fick de hårdare träffarna.